Carina Bergfeldts ovanliga beteende ber nu om ursäkt. Nu går programledaren ut och ber om ursäkt. Carina Bergfeldt blev den första kvinnan på länge att hosta sin egen talkshow i Sverige när hon tog över efter långköraren Skavlan i SVT. Nu har hon semester från programmet med samma namn som henne själv. Mitt under semestern inser hon däremot något hon glömt bort och bestämmer sig för att gå ut och be om ursäkt offentligt. Förlåt. Det är inte bara bilder och videoklipp som Carina väljer att dela på sin Instagram. Hon delar ofta med sig av sina egna tankar. Under helgen gjorde Carina inget undantag. Det är dock ovanligt att programledaren går ut och ber om ursäkt, men under helgen valde hon att be om ursäkt för något hon råkade missa. Vad missade Carina? Jo, det årliga Pride-tåget i Stockholm. Något hon själv skriver att hon alltid brukar uppmärksamma. På sin Instagram valde hon att dela en bild på Pride-flaggan. Under inlägget skrev hon bland annat: jag har helt missat Pride-tåget. Jag brukar gå ut och vifta med en flagga varje år för de som inte kan själva, men i år fick jag nöja mig med Pride-flaggan som ständigt står i vårt köksfönster och lyser upp Södermalm. Carina avslutade inlägget med ett förlåt. Att visa stöd är viktigare än någonsin. Därför är jag lite besviken på mitt eget privilegierade cis-själv som satt med näsan framför datorn hela dagen. Så, från en allierad, förlåt, och happy pride. Delar med sig av sina erfarenheter. Det är ingen tvekan om att Carina engagerar sig i HBTQI+ frågor. I inlägget skriver hon om varför pride fortfarande behövs och listar olika orsaker. Inte bara för att fortsätta gå framåt, utan för att stoppa det som drar bakåt, skriver Carina. Hon delar även med sig av erfarenheterna hon fått under sina många år i USA, där hon kom i kontakt med många personer som var rädda för landets utveckling. Efter sin flytt tillbaka till Sverige menar Carina att det inte blivit bättre på den fronten, tvärtom.